Att laga mat till ett barn med diabetes innebär utmaningar. Vår son Tiberius, som vi kallar för Bibben, fick diabetes när han var 7 år. Och den första tiden, den var särskilt svår. Det var en stor omställning för hela familjen. Nu har det gått 7 år och vi har prövat oss fram, läst, experimenterat och hittat vissa riktlinjer som vi försöker följa och som vi tycker fungerar bra. Mat är en mycket viktig beståndsdel för vår hälsa och för vårt välbefinnande. För en person med diabetes är det så mycket viktigare. Det är en del av medicineringen eller behandlingen kan man säga. Diabetes är också en mycket individuell sjukdom. Men det finns gemensamma nämnare och jag vill gärna dela med mig av de erfarenheter som vi har gjort i vår familj. I förhoppningen om att det kan underlätta för fler familjer och såklart för våra älskade barn. Tanken med de här recepten är att det ska vara enkla, snabba och aptitretande maträtter som inspirerar till att laga blodsockervänlig mat i vardagen. Det här är några av våra bästa tips. Hoppas att det smakar. Mums!